gänget. Och välkommen till mitt badrumsskåp. Här sitter jag. Ni ser hur det här ser ut. Alltså ångest deluxe. Det står liksom grejer överallt. Och det är kaos. Så jag behöver sortera och rensa idag. Och ni ska få vara med. Så att, jag tänker bara kötta på. Jag ska rensa typ. Den här är full med smink. Både sånt som jag... Mest som jag inte använder faktiskt. Men som jag också tror att det är lite kvar som jag använder. Och så strukturerar upp så det blir lite snyggt här inne. Så jag har köpt sorterings... Eller såna här... jag ska visa. Massa såna här lådor. Sorterings, vad heter det? Som man kan organisera helt enkelt i badrummet. Så att jag tänker bara köta på. Ni får helt enkelt bara... Jag tänker att vi börjar här. Nej, vet ni vad jag måste göra? Jag måste ta en före och efterbild. Så, okej, let's go. Här har vi små gummisnoddar som Bell har. De tänker jag är perfekta att ha i en liten sån här. Jag ska också fylla på med andra snoddar som jag vet att de har. Alla de här organiseringslådorna är från Clas Ohlson. Så. Den här påsen lägger jag sånt som jag inte ska ha kvar. Det ska liksom slängas. Sen har vi sånt här. Det är lite spännande varför man, inom parentes, jag sparar på så mycket skit som jag liksom ändå aldrig, jag vet att jag kan använda. Vet ni, jag slänger faktiskt hela den här, för den är så skitig och äcklig ändå. Ja, det var inte mycket kvar. Det är liksom det här som jag ska ha kvar. Från den. Okej, här har jag nu lagt sånt smink som jag gillar, kanske inte använder varje dag, men ändå liksom inte vill göra mig av med. Och så lite extra borstar. Och sådär. Okej, halva skåpet klart. Här uppe har vi smycken och så har jag sminkpaletten ska flytta på. Så, smycken har jag där, sen går vi vidare hit och har lite sminkborstar, övrigt smink och lite, vad heter de där då? Ja, det ser ju. Sen har vi nästa, då kommer vi till hudvård, då har jag dagkräm och så har jag alla mina serum och oljor och allt sånt där och lite små grejer. Jag har annat också men jag har inte allt här, jag har det nere också. Kroppslotion och också serumpads och så lite annan sån hudvård på den sidan. Och sen här har jag då pen-
pads som när man håller upp håret för. Man ska ta ut sminket. Och så har jag toner där inne. Och så har jag massa hårsnoddar här. Så det här känns ju stabilt. Nu går vi vidare till det ännu värre skåpet. Alltså, kolla på det här. Kaos. Ja, det här ska då vara min menslåda. Men det har hamnat allt möjligt här inne. Bland annat massa toapapper. Så det tar vi bort. Trosskydd. Här ska jag ta ut. Så. Om man är hemma hos mig så vill jag verkligen att man ska känna att det finns mensgrejer. Jag har ju inte så mycket mens längre, tack vare min spiral. Men ibland så har jag det och jag vill att om man är hemma hos mig som liksom gäst eller så, då vill jag att man ska veta att det alltid finns mensgrejer om olyckan skulle vara där. Så då fyller vi på med lite trosskydd. Lite och lite. Jättemycket. Så. Så fyller vi på. Frågan om jag ska ta en hel låda. Eller om jag ska ta typ... Här, det räcker nog att jag lägger dem här, eller? Ja, det här blir perfekt. Alltså, förlåt, men hur trevligt. Med den här lådan för jag ska lägga allting. Jag tror att det här blir bäst. Det blir en över. Det är lite jobbigt om man har lite OCD, men ja. Så. Jag har ändrat om lite. Det blir toalettpapper här nere. För jag la resten av de här grejerna i lådan under, vad heter det? I badrumslådan. Så. Toapapper har vi i alla fall. Så. Nu går vi vidare till hårgrejer. Men det är typ aldrig de här. Men man vet aldrig alltså. I framtiden kanske jag vill göra det. Jag använder antingen bara min plattång. Eller min Dyson. Och den är där nere. Så här är liksom sekundära grejer. Men jag tänker att de får ändå ligga kvar här. Där får den vara. Och där får den vara. Så. Okej. Det är mycket brun utan sol här som ni kan se. Hej och hå, vad mycket brunt av sol det var på den här, oj, det här hyllplanet.
ska vi se, nu lägger jag verkligen bara in det jag använder. Nu kör vi bus på den sidan. Bushandskar. Handskarna bakom och alla de här i. Oj. Parfymer där. Och så en liten allt-i-allo-låda här. Ska vi se, så. Okej, lådan under handfatet blev så här. Tandborsta, tandkräm, allt liksom vi behöver. Flux, och så bytte jag också ställa på de här, för att jag tänker att det här oftast jag letar efter dem när jag ska ha dem. Och sen så la jag mensgrejerna och intim wipesen här också. Och här i har jag mitt vanliga smink liksom. Och sen lite krämer. Nu är det dock tomt eftersom att jag har flyttat ut nästa. Men annars så har jag det alltid där i, så att jag bara kan ta det om jag ska någonstans. Men nu hörni, har vi ett slutresultat. Alltså hur trevligt. Det blev så mycket bättre. Jag får liksom ro i själen av det här. Det värsta är bara att jag behöver göra exakt samma sak där nere i badrumsskåpet och i Linus badrum. Så jag får väl åka till Clas Ohlson och fylla på och köpa ännu flera. Vi kanske kör en del två på att organisera med mig faktiskt. Jag ska också köra min garderob. Glöm inte att trycka tummen upp. Timmen upp? Tummen upp om... Oh, men gud. Om ni gillar såna här typer av videos. Eller om ni bara vill ha vloggar. Vi ses i nästa video. Puss och kram.